men det våra kök ser katastrof ut alltså. Jag har inget kött. Jag har inget kött. Hallå baby. Gå in och slänga soporna här. Pommes fritesen är slut. Jag missar alla fan. Men du kan inte laga mat på natten och sen servera det dagen efter. Det saknas en tallrik i deras ligger på toppen. Vadå? Cheers. Men nu är det dag 4, nu kör vi. Finns det något mer? Här är den här, alltså, här är den här lokalen man kan köpa för 50 000, som är ännu större. Och om vi köper den här för 50 000, då har vi till och med uteservering. Vad är detta? Ja, vi hörde ju vårat inventory, kolla. Men alltså, hur får du fram inventory så? Helvete! Men alltså, vad fan, vi måste ju skaffa någon hylla till de här eller något. Jag har också saker i mitt inventory, kolla. Jag har en bok. Hur får du fram, hur får ni fram inventoriet? Ja, jag kan säga hej då till den här grejen, Martin. Tab. Nej, man kan inte sälja dem. Men vad får vi fram? Vad får vi fram? Tab, Peg. Och så trycker jag på warehouse. Warehouse. Och sen ser du uppe höger. Ja, där så ser jag. Ja, där har jag en sån. Alltså, de här kan vi ta här, Macke. Jag är ledsen, men du får fan flytta på dem. Vi kan lägga dem i toaletten. Det var jag som ställde den där. Men det står ju massa grejer överallt på borden här. Ja, men det var ju Macke, den jäveln. Vi sätter dem i toaletten, har ingen. Ja, om du håller E på dem så får du tillbaka dem i inventory. Nej, vi vill ju ha dem här. Vi får inte lägga dem i toaletten. Det är ju min grej redan. Men har vi mat att göra, eller? Nej, förmodligen inte. För att vi behöver ju sätta upp någonting på menyn, typ alla grejerna igen. Men vi har väl bara fortfarande tre. Vi har jättemycket potatis. Vi har kött, kyckling, tomater. Jag låste upp chicken breast nu. Fan, vad har vi? Hur gjorde du det? De ligger här. Men vad hittar du dem? På stations, som du sa. Ja, där ja. Just det. Sen har vi tallrikar. Här kan man ju få en annan ugn också, grejer. Ska jag göra ordning i pommes, eller? Ja, gör pommes och gör chicken legs. Okej. En kniv behöver jag då. Och så behöver vi skära. Men det här blir ju slice. Alltså, behöver man... Har vi chilipeppar, eller? Så här, pommes. Det tror jag inte. Potato slice. Pommes. Alltså de här, det är såna raka fina pommes, alltså det är ingen som gör såna Jag har visst chilipeppar. Har vi det? Ska jag fritera det här eller? Kanske behöver jag lägga lite olja först. Men vad, alltså... Kan du göra mer potatis eller? Ja, det kan jag, men måste man starta igång den här? Ja, det måste man tydligen. Det låter ju för jävligt alltså. Vadå? Men det står väl på ditt recept? Ja, men jag tänkte att man kan alla förbereda. Nej, men det här blev också bränd. Nej! Nej, vänta, vad fan, nej. Vad gör ni? Jag råkar bränna, jag måste köpa mig kyckling. Jag ska inte ha pepparkuken. Friteras det nu, eller? Hur mycket kan man lägga i? Jävlar, jag måste göra paprika. Åh, men de här är ju färdiga, eller? Nej, det är de inte. Det är en pomfritös. Men måste man, vänta lite. Jag måste, det är såklart. Man måste ta ur korgen för att sen... Fritera. Så. Vad lägger jag pommesen sen i då? Har vi en skål någonstans? Jag måste köpa med kyckling. Kan man ställa grejer i skåpen? Jag måste kyckling åt bars eller? Var köper vi? Hallå? Vad lägger jag pommesen? Ja, kolla på receptet. Det står allt på receptet. Ja. Oj! Oj! Säg Jake, jag hater like I'm young. Vanlig tallrik. Det måste vara den eller? Alltså... Oj! Här slänger vi... Kolla här, min pommes-tallrik. Ska det krydda när den är på? Jag undrar om de här är för... Vadå, ska vi... Vad är... Pommes och ketchup och majonnäs. Vilket ljud det var alltså när man... Ja, nu är jag klar med min mat. Ja, det är jag med här. Nej, men då kan jag börja med att veta det. Lägger jag det här i nu bara?
Ja, lägg den där så väljer du vilken maträtt du gjorde. Ja. Ja, det blir ju jättebra. Ja, 2,9 peg ändå. Mm, det är ändå bra. Nu öppnar vi. Nej, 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 men nej! Vadå då? Det är ju två maträtt som inte är klar än. Vad är det som inte är klart då? Macke, så ska vi en till. Grilled beef ju, som har på menyn. Men ska jag inreda lite då, ni? Jag är bra på det. Ja, ja, gör det. Har vi något persilja eller gräslök? Vad är detta? Alltså, kan vi inte fixa lite bättre bord och sånt sen? Ja, jo. Vad är detta? Ja, det är för knivarna. 3,0, wow. 3,0, det är ju perfekt rating. Det är det bästa vi gör. Aha. Har vi klart allting nu då? Beef ska vi göra, är det någon som gör beef eller? Jag håller på med den, ja. Jag håller på att köpa persilja. Vad ska vi ha för inredning? Håller du på med kött nu, Macke? Ja, det kan jag. Det var ju fanns ju en bit klar här. Ja, men jag köpte det så jag vet det grönsakerna. Ja, visst. Gud, vad fint. Ja, toapapper. Alltså, man kan ju bygga jättemycket. Alltså jättedetalj. I detalj, alltså. Åh, här kan jag ha vår egen logga och text och allting. Alltså, Macke, saltar den då? Ja. Kolla, den här skylten ska man ju ha. Den här skylten ska vi ha. Vilken skylt ska vi ha? Och liksom en sån här skylt liksom. Men grenen för helvete. Vadå? Vilken skylt ska vi ha då? Vad är det? Vad ska det heta då? Du måste ta bitar. Jaha, kan man ta bitar? Jaha, man kan inte ha... Men då är vi klar med den här nu då. Man kan inte ha både och. Man måste ha antingen en skylt eller en text. Ja, hur fan fick vi 0,7? Men nu satte jag... Åh, gud... Ja, nu kan vi öppna. Macke, welcome, welcome, welcome. Hej, welcome. Vem är det som ligger... Du kan slå dig ner här. Jag kan alltså, de här troféerna sen, de kan vi ta med hem, tycker jag. Ska jag laga mer mat? Ja, alltså ingenting tar slut. Men var är de här bra skålarna vi hade? Var ni ställt undan dem? De står på hyllan. Vilken hylla? Men kan vi inte lägga troféerna i hyllorna då? Jo, men alltså vi skulle kunna ställa troféerna och allting i de här lådorna. Han blev glad. Ja, de gillar ju vår mat. Ja, han gillar... Kolla, de gillar maten. Togans pengar. Men alltså toan här, det är ju helt kaos. Men om man gör så här då... Men du ser typ ju på det är en liten bar som håller på att gå ner, Macka. Aha. Vadå, Pegg som smygäter? Men flytta på dig! Ja, men fan! Kan jag få lägga in, eller? Inga alkrättigheter. Nej, det har vi inte, kan jag säga. Alltså, den kan ju inte stå här. Ställa den här. Då kommer alla bara, oh shit, ni har värsta guldgrejen. Inga dagars french fries eller grilled beef än. Inte? Det är bara chicken legs och chicken breast. Mm-hmm. Vad är det här? Är det en rug eller grass carpet? Oh, men det måste vi ha. Det kommer jättemycket folk! Jättemycket folk! Vem är det som är... Alltså, det låter ju som något annat här, alltså. Vadå? Vad menar du nu? Jag kan diska här. Vi flyger ju upp här så. Vi har ju inga fan. Och jag behöver tallrik. Var det gott? Han vill ha... Vad är det han vill ha för någonting? Vad är det här? Vad tänker du på, vännen? Jag har tallrikar där. Är det kycklingbröst han tänker på? Och grillad pepperoni och pommes frites. Jag kan förbereda lite mer pommes här. Ja, men då kan man bara ta en tallrik åt gången. Dåligt. Behöver ni pommes frites eller? Vad behöver du, grenen? Nej, det är lugnt, jag behöver inga. Jo, för han här blir förbannad för att inte fick några kycklingbröst. Ja, men jag håller ju på. Shit, är du arg, gubben? Är du arg? Han blir glad. Vi får massa nya grejer som vi kan sätta istället här. Ja. Åh, titta den här tvn, alltså. Men nu är det stängt. Det är jättemycket folk här inne nu. Men ni gillar väl vår mat, eller vadå? Ja. Det är bra. Men det finns inga mat kvar nu. Ja, men jag håller på med en, ja. Men vi ska ju stänga. Du vill stänga redan? Ja, det är fan. Det är korta dagar alltså vi håller på med. Ja, det gör mer. Ja, jag tar dina grejer här. Ja, det är fan sant. Vi behöver ju inte göra mer. Ja, de måste ju slänga någon mat här. Tackar. Jag tar din tallrik där. Varsågod. Hej då. Okay, vi behöver uppgradera köket. Han blev förbrain! Uppgradera köket. Vi ska uppgradera saken den här dagen. Mm, det gör vi. Vi har grejer här nu att uppgradera med. Ja, men lägga persilja Vi har lite så här dåligt med plats här. Ja, vi måste ju expandera. Men alltså, kan man inte slå in en vägg eller något? Alltså, men det är ju därför vi ska köpa den här för 50 000, Macke. Den här är gal.
Vilken större lokalen. Nej, men det finns ju en större lokal. Vi kan köpa 50 000 där borta. Men fick alla de här jävla pokalerna som vi hade? Alltså, det är någon som har lagt söndergrillad persilja här. Ja, det var jag. Det är grenar. Ja. Nej, det låg ner i askan här. Ja, det var inte jag. Det saknas en tallrik. Två tallrikar. Ja, här står det en. Men vem är det som har igång fritösen som en idiot? Det är jag. Ska jag stänga av den då? Men varför men... står inte... Här ligger ju gamla vi... pommes då. För att slänga mat. Varför använder vi inte de här? Men lägger vi inte in potatisen? Använder... Så vi har så mycket potatis. Vi behöver inte köpa några potatis i alla fall. Jag lägger in pommes frites. Men vem är det som... Lägger du in pommes frites i kylen? Men vadå? Men hur ska vi få plats med någonting här? Vad ska vi alltså... Vi måste ju bygga ut eller något. Alltså. Vi men, ska vi... men kolla, jag har en idé. Alltså, om vi bara skjuter om vi gör mer steg ut hit. Och så tar vi liksom bara den här. Ja, i och för sig, det kan funka. Vad du menar här alltså? Ja, men om man, man flyttar ut. Ja, flyttar dit. Flyttar ut den här och så går vi längre ut här liksom. Så att den går här, fattar du? Ja. Ja, men om man flyttar, akta dig då. Om man sätter den här, där. Ja, men typ alltså. Mm, och sen så flyttar vi ut den här också. Och sen flyttar vi ut. Det här kan inte jag flytta. Nej, men det är för att... Det är för att vi håller på samtidigt tror jag. Vänta. Kan vi inte sätta ugnen längst in, snälla? Kan man flytta på ugnen och det, eller? Jag tror inte man kan flytta på ugnen. Jo, det kan man. Ja, men då är det för att vi håller på samtidigt. Varför kan inte jag lägga... Jag har men det är fritösen. Släpp den här jävla... Så. Och så. Och nu kan vi bygga... Ja. Yeah. Och nu kan vi... Och nu kan vi sätta ut en bänk till. Ja, vi måste ha en bänk till. Men varför är de så jävla glappar? Men vi köper nya bänkar då. Ja... Men köp med, lådor. Alltså den här, kan vi sälja den här lådan? Om man behöver mer, det är ett kök alltså. Jag säljer den här och så köper jag en ny sån. Sälj skit så köper vi nytt. Ja, sälj allting då. Ska vi sälja allting? Ska vi inte göra det? Hur fan Så, ja, jag håller på att kolla på möbler. Ja, det är ju den enda vi kan köpa. Om det är ju den enda vi kan köpa. Här har vi ju disk i den. Vi behöver ju en sån här till mikron. Men vem sålde vårt vetare fucking... Här står det här. Nu har vi ingenting. Kan vi inte driva en restaurang så här bara? Nu har vi ingenting nu. Men nu blir det... Vad hänger en kniv på väggen? Kan vi sätta in... Så sätter vi in mikron här. Kolla vad bra det blir. Här ligger kebabspetten. Jag tror det här inte var någon bra idé alltså. Men går de här ens att öppna de här lådorna? Men det var väl bara testa och dra i dem? Ja, de här går, ja, de går upp. Men vad kan man lägga, vad kan vi ha i dem då? Kebabspetten. Så. Men akta dig. Ja, men vad fan? Så. Och sen så gör vi så här. Vad kostar en ny ugn då? Behöver vi något mer stort? Alltså så här så att man... Det här blir inte ens rakt! Så, blir det här bra eller? Det här blir snyggt tycker jag. Jag bara lägga på saker. Men vad är den här då? Den här? Varför dubblerades den här skit? Men jag undrar, går den här ens öppna? Den här kan man inte göra någonting på. Det är en helt vanlig bänk. Men har vi mycket... Köpte du en helt vanlig bänk? Ja. Varför gjorde du det? För att det var snyggt. Det är snyggt att ha. Ja. Men behöver vi mer lådor och sånt? Eller alltså, så här, utrymme för någonting? Ja, alltså dra mer så det ser ju bättre ut. Och det är ju mer nice med space. Ja, men vi kan... Man... Ja, vi kan ta... Så slipper man stå bredvid där Jan hela tiden. Ja, men sälj diskskiten då så sätter vi ut en sån här. En vad då? Sälj disken. Varför ska jag sälja disken? Så köper vi en röd disk. Okej, okay. Så hej då disk. Ta lådan där. Det går inte att sätta ut en ny disk. Sätt ut disken. Jag köper en sån. Köp ny disken. Man kan inte ens ha en röd disk. Det är ju fan kran du snackar om, Peggy. Kran, ja. Men varför köper vi röd färg? Jag fattar inte. För att det är snyggt. Det är liksom trendigt. Det passar ju verkligen inte. Men vadå? Ska vi köpa en ny grill också? Pengarna, alltså... Du kan du köpa vit eller svart? Det kunde vi inte. Jo, man kan ju byta färg. Kunde jag det? Oh, fuck. Ja, innan du trycker köp så kan du bläddra på color. Här är ju en grill. Men det är ju den grillen vi har. Men ska vi ha gasspis också? Så den här spis. Ja, varför ska vi ha det? Alltså, ja, jo, kan ha det.
Vi kanske inte behöver det än. Jag köper en ny disk. Vad är fritösen och allting då? Och skärbrädan och knivarna och allting. Men vänta, kan vi inte ta bort det här, Peg? Ta bort det här, ta bort det här. Vadå ska jag ta bort? Vad ska jag ta bort? Men testa att sälja det här, de här två. Varför det? Ja, men för jag ska lägga ut en kran där. Ja, men kran mitt här, framför allt. Vänta. Då skulle den stått här i så fall. Ja, han borde komma nu alltså. Har vi kryddställ? Ja. Ja. Vart fan är vårt kryddställ nu då? Ja, det står. Nej, men då tar jag bort den så. Ja, bra. Ja, gör disk in sen här. Men du satte ju inte ens den in till väggen. Alltså. Men vänta, vi måste sälja den. Men va? Men va? Ja, men vi kan inte sy disk på den. Ja, men. Det där är ju bara för snyggt, det där. Vadå snyggt? Ja, men. Vad fan är det här? Skiten är åt helvete, den här. Nu skulle vi kunna ha. Nu har vi två här utanför. Behöver vi mer skåp eller någonting? Kolla nu. Vad är det nu? Nej, man kan inte sy disk. Nu ligger det två sådana här jävla smutsdiskrejer. Men vänta, vad ställde du lådan nu då? Den gula lådan. Jag slängde ut den. Ja, men vadå slängde ut? Vi behöver ju den. Ja, det ligger två stycken. Alltså det här blir ju mycket bättre. Jo, men du kan inte ju disken där röda. Vi måste ha en vanlig disk. Då måste vi måste ju ändra golv alltihop. Och det passar ju inte in. Ja, men då fixar vi det. Vad är det här då? Jag säljer den här diskon. Här är ju någonting. Alltså vi förlorar 200 varje gång för det där. Ska vi ha rött? Vi kan inte hålla på att sälja skit hela tiden. Men god, fiffa. Men vi måste ju ha en sån här. Jag har inget annat val. Det är snyggare här nu. Nej. Vad ska vi ha för golv då? Varför ska man ha disken framme här? Det är ju fett. Ja, men vart ska vi ha det, Macke? Det vill man ju ha bak. Men vi har det. Men vi måste ju köpa den här. Var är den andra? Till vänster. Vad händer nu? Ja, men man köper en golv. Jag lägger golv. Det här blir la fint, eller? Det skulle bli jävligt ut. Jag tycker det här blir fint. Jättefult ut. Ja, Matti, kom. Ska vi gå och kolla på den andra lokalen? Var är den? Den är här. Vadå? Jag tycker det här blir snyggt nu. Jag kan inte gå in. Ja, här. Interact. Vi har inte 50 000 står det. Nej, fixa det då. Ja, men det är inte lätt att göra. Du spenderar allt på golv. Nej, men vi har ju mycket. Alltså, golvet är billigt. Golvet är ju liksom. Det låter inte billigt. Ja, vi hade typ 10 000 nyss. Ja, nu har vi har spenderat 5 på inredning. Kolla vad mysigt och fint det blev. Ja, men och här då? Ja, men där är det. Där behöver inte kunder. Det ser ju inte kunderna. Ja, här, nej, okej. Nej. De är blinda om de sitter här och äter. Så ska det vara ljus på väggarna. Grått ljust. Ja, men nej, ingen mer. Vi fixar det sen när vi har en ny lokal. Ja, men kolla här. Det är jättesnyggt. Fondvägg och grejer. Titta. Är det inte snyggt? Nu ska vi ha det så här. Ja, eller hur vill du ha det? Alltså, det ser ut som en femåring har ritat. Det är ljust och fint i köket nu också, Macke. Oj, fuck. Jag råkar sälja nå. Ja, men. Alltså, vi ligger ju, alltså, vi får gå och sälja allt som vi har i hemmet alltså. Alltså vadå? Vi har ju inga pengar. Det har vi har ju 4 000. Ja, men nu har vi gått back igen. För grenen sålde ju den här för 200. Så fick jag ju köpa den för 450. Men det var ju inte meningen. Nej, så det var ju 200 åt helvete. Ja, det var du så för. Grenen, vad gör du? Ska vi döpa stället till något också? Ja, nej, det gör vi sen. Men det står att det är öppet. Nej, det gör inte. Jo, du gjorde det. Nej. Men ska vi ta över? Ja. Vad gör vi? Ska vi sälja tvn och det? Vi får ju sälja tvn och allting. Vänta, låt mig kolla. Vänta. Ja, men skål. Sälja garderoben fick vi sälja.